Jag hoppade också en vloggvideo. Så här jag tänkte jag göra en till vlogg faktiskt. En vlogg faktiskt. Det här är samma vlogg som jag gjorde förut när jag var på hem faktiskt. Du vet hur jag var för tid till Irian. Så tänkte jag vara vanlig. Ja, vad är det? Eller? För tog dem så fel. Så här är så fel titeln. Jag sa ju inte ens. Det är nästa gång jag men det tänker jag nu. Så tänkte jag bara. Okej, så här. Så jag tänker bara nu, det här är offentligt, det här är mer offentligt, det är därför jag... Det var det sadiskt, ändå sadiskt. Jag sa, Tobias jobbar ju i sommar, han kommer ta semester i september sadiskt. Så han kommer... Verkligen var mig. Jag kommer faktiskt göra lite saker. Alla saker som jag gav honom precis. För jag gav honom min här förslagslistan. Den här sommarförslagen som jag skrev ner under helgen. I lördags. Men jag bara varför inte ge lappet till honom. Så han sa till mig att han ska jobba i sommar faktiskt. Och han kan också göra mig några grejer som jag har skrivit ner. Faktiskt jag tänkte mig. Och han ska ta semester i september. Alltså i september faktiskt. Jag känner att han vill öppna för år då. Jenny som jobbat här tidigare. Men alltså. Jag tänker nu bara. Ja det som det är. Så här. Okej. Tobias som är Victorias korta person. Kommer att jobba. Nej. Kommer att vara med kanske egentligen. Ja det. Så här. Tobias som är Victorias kontaktperson kommer att vara med på olika aktiviteter som Victoria kommer att göra i sommar. Missa inte den här vloggen. Det var inte sant faktiskt. Han sa det med mig alldeles nyss. Han är här med mig och jag bara med honom. Han kommer in till mig snart alldeles nyss ändå. Jag bara tänkte bete. Så ska jag gå in till badrummet och gå med just igen. Jag var alldeles nyss. Det börjar sig alltid väl. Så här är det. Imorgon däremot. Det är en annan sak. En rolig sak faktiskt. Som jag längtade redan efter. Jo, min bror. Alltså BMI. Från Saria, förlåt. Det var jag sa. Min storbror. Kommer hem imorgon. Det var inte sant. Jag sa lite fel där i början. Förlåt. Glöm jag sa. Jag vill egentligen min storbror, egentligen, jag sa lite fel där. Men, han kommer hem imorgon faktiskt. För han har varit iväg bra tag nu. Jag har saknat honom jättemycket. Jag har ju sagt en gång till att jag har en låt till det. Faktiskt, det är mina bröder. Jag kommer göra det. Men, innan det kommer jag göra en ny låt faktiskt. Redan nu på måndag igen. Jag kommer få nästa gång är om det som jag sa precis ändå. För, då är det en ny sommarlåt jag ska göra. Nu längtar vi till sommaren. Lyssna nog är om det som jag sa precis. Tänkte jag säga nu. Okej. Ursäkta. Okej, så här blir det. Okej. Ursäkta rapen mitt hjälp, förlåt. Okej. Nu på måndag så ska Victoria göra en ny sommarlåt. Och låten ska heta Nu längtar vi till sommaren. Missa inte den vloggen. Det var inte sant faktiskt. För det ska jag också göra det. Och det passar perfekt. För det är sommaren då. Och till en drömning. Länskling ska jag till Spanien. Faktiskt i september. Faktiskt så glömde det. Du måste börja sin till mig. Ha en dag nu så jag ser nästa vlogg. Jag ska göra. Nu kommer han tillbaka. Där är han. Men glöm inte nu. Ha hela han nu. Jag ska göra.
Tobias är back, ja. Is his back. Jajamän. Jag tror Jakob låg skriva till dig. Precis, eller då. Så stänger man nu, okej. Så tänker man nu, så stänger jag till nu. Okej, Victorias kuttaperson och Tobias är tillbaka på kanalen igen. Missa inte den vloggen heller. Vi ses nästa vlogg i alla fall. Älskar er och godnatt.